Mitt namn är Andreas Hildingsson och jobbar på Swedwheel Hillestorp som då tillverkar hjul. Ja, vår slogan är Makes it easier, och det handlar om att det ska vara från att man beställer hjulen ska det gå väldigt enkelt från beställning. Beställer man stora volymer så gör vi det i vår högt automatiserade produktion, och mindre snabba ordrar kör vi via Swivel Express som vi då monterar och skickar ut samma dag. Steg två då, det är ju att vi producerar ju de här produkterna eller de här hjulen själva från plast och plåt till högt automatiserad slutmontering. Och där kan vi då klara stora volymer på relativt korta leveranstider. Vi har lanserat ett koncept som heter Time Saver, som innebär att man kan skicka ut en låda till kunderna där det finns olika sorters av våra produkter, där man hittar en liten QR-kod, alltså en liten film som visar hur man snabbt monterar våra hjul på sina produkter. Och därmed sparar man tid i montering och man sparar kostnader. Så att det är ett win-win-koncept. Vår slogan är ju Makes it easier, som grundar sig på att vi ska göra det enkelt för kunden att spara både tid och pengar. Och vårt backoffice-team här då jobbar med att guida dig rätt bland 5000 artiklar för att snabbt hitta rätt artikel och snabb leverans och rätt pris.